Tja! Skogspromenad igen. Tog och parkerade mig med lite utsikt den här gången. Fina havet. Uppe på ett litet berg. Tänker inte säga vart. De som vet, de vet säkert. Här ska jag ta och göra upp en liten eld, tänkte jag. Jag tänkte jag skulle testa att göra en Swedish Firelog. Så det kommer en liten video på det. Ja. Det här är alltså basen. Tanken är att jag ska dela den här i 4 delar. Och sen naja ihop den och tända eld i. Ja, färdigt. Swedish Firelog. En träklabb som man har klyft i 4. Satt lite nitro längst ner. Splinta upp den lite grann. Fyllt med lite torr ved, lite tändmaterial. Brinner länge. Bra att ha till annat. Det ska jag visa alldeles strax. Vi ser om den här vill ta fyr. Så använder vi bara en tändsticka. Vi sparar på stickorna. De kan vara bra att ha. Sådär ja. Då är det bara att vänta på att det ska bli lite eld av den här då, så man får njuta lite. Kolla så praktiskt. Jag har gjort en liten fin kokplatta här då. De här är ju toppen. Brinner fint. Har man kaffe på spisen så att säga.